till en till video. Idag är vi i Häfflabruks discgolfpark och ska köra 18-hålsbanan med vår vän Billy. Hej! Som nästan är en logo. Snart, blivande logo. Ja men kul. Hoppas ni tycker det här är kul och vill hänga med oss. Så gör vi vårt bästa. Så får vi se hur det går. Yes, nu ska vi köra Häfflabruks discgolfpark. 18 hål, här har ni lite vilka par och längder och allt. Vi har några par fyror. Ingen par femma. Men det här blir jättebra. Felix, hur länge har du spelat discgolf? Oj, sen 2021. 2021, och du har en rating på? 915. 915. 10 mer än Andreas. Ja, jag är äldre också. Yes. Första hålet, par 3, 77 meter. Det är lite OB och grejer på väg och en bäck som man måste över helt enkelt, som man ser här. Så där är OB-pinnarna, så ska man över och så svänger vi till höger. Tryggt. Nej, det blir blockerat. Åh, så fint! Den är bra. Den är fin. Ska vi se, par 3, 85 meter. En liten vänsterböj. Så korgen är där borta om man ser. Fairway! Nu är jag med världen, Elina. Nej, men jag är ju Carl Johan. Den kommer att bli varmt, tror jag. Sätt in den i handsken. Såja, snyggt. Vi håll 3, par 4, 188 meter. Vår första par 4. Korgen är där borta någonstans. Ska vi se hur det spelas. Nu. Vad länge den höll i luften. Den är jättebra. Den är så fin. Ja, det är fint. Den kommer. Så ser Lina. Du är extra. Cirkel. He's not an amateur. Oh yeah. Ready. Har vi hål 4, par 3, 66 meter. Korgen är rakt fram. Lite till höger. Där kan man vara. Ja. 3 för 3 då. Det ser ut när man kommer 2 meter från tee. Ja. Vad kort. Wow. Antiskip nästan. Mitt i. Där är Andreas. Där är korgen. Oj, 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 vad fint. Nej. Hål 5, par 3, 96, bara rakt. OB-vägen.
Men det är lite träd, så att säga. Ja, det är lite. Ja, men det är ju fin här. Oh man. Det var ju nära! Det var nära. Här är hål 6 par 3, 98, en super hajser eller dogleg. Man ser den nästan inte, alltså det är typ där solen, ovanför solen, eller under solen blir det. Där ungefär är korgen och där är fairway, så att en riktig hajser. Jag tror det var faktiskt... Oh my god, den är nice. Den är bra va? Jag har en NPO här. Ja, men det är en putt. Kommer till hål 7, par 3, 93 meter. Hålet spelas lite uppför, korgen är där framme. Och så är det en ravin till vänster, så vi får se hur det spelas. Oh no, oh no, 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 no. I'm down here. Det ser ut som att man ville attackera dig där. Då har vi hål 8. Par 3, 80 meter. Mando till vänster. Och OB. Liten väg. Så ska vi lite ner, lite vänster. Där nere. Åh, vilken kick. Men den blev bra ändå. Gud, jag kan pausas. Halt. Förbi. Nu, i. Oh my. Oh. Kaching! Åh, oh, den bangar kedjan, hörde man. Oh shit. Åh, oh, jag snubblade. Fy vad dålig film. Ja. Ja, ja. Ja, easy. Har vi hål 9. 116 meter, par 3. Väldigt rakt. Nästan spikrakt. Får se. Klippar! Och det var bra. Wow. Vilken crush. Klipper gräset lite. Ja. Hej. Hej. Inte bra alls. Ja, vad lång. Är den bra? Wow, fjärde. Hål 10, par 4, 169 meter. Lite konst, eller det kom som en märklig början, men man ska in ditåt. Så vi får se hur den spelas. En par 4 i alla fall. Det blir kul.
Fint. Sweet. Hej. Låg och bak. Men där. Så bra. Fairway. Snyggt. Hej då. Den gick långt. Well, you should not go for eagle, you should go for birdie. Ja, den är perfekt. Kolla, om du hade köpt eller oj. Den var så flippig. Alltså, den är bra ändå. Oh, fin. Under kar. Nej. Sitt. Bra. Nej. Här är hål 11, par 3. 101 meter. Ganska rakast, men det är nedförshål. Så kanske jag hade spelat som en 80 meter. Man ser inte riktigt korgen här. Ska ni snacka eller ska ni spela? Nu kör vi. Är det medvind eller motvind? Det är ingen aning. Det är medvind. Psyk. Nej, det är medvind. Det är medvind. Och den är så fin. Den är så fin. Var ni eller? Ja! Det är bara du som är det, va? Här är en par 4, 172 meter. OB höger. Det är lite kullar och så, så det är lite olika elevation på den här. Men det ska igenom gapet där. Och så ligger korgen typ där någonstans. Mm. Ja, det var bra gjort alltså. Den är jättebra. Ja, kan inte andas. Oh yeah! Här har vi hål. 13 par 3, 64 meter bara rakt fram, men OB lång. Det är typ vattnet, tror jag. Kommer väldigt fort. Jag tror faktiskt inte behöver mer. Det är ju perfekt. Nej. Oj, vad det är. Ja, men inte så mycket. Ja, kom igen. Skogsmullen Andreas. Hej.
birdie. Hål 14, par 3, 94 meter. En hajser i skogen. Det där var nära, du. Du, den är så fin. Bra försök. Här är par 4, 167. En liksom lite dogleg, eller vad ska vi kalla det. Och det är OB-vatten bakom korg. Så att man får vara försiktig när man ska komma fram till korg, helt enkelt. Shit, jag såg inte alls. Du, jag är på andra sidan pölen. Ja, ute. Det är fin. Det var helt bra. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Sitt. Kommer den i korgen? Ja då, den var i. Det var skjuta rumpan. Filmar du mig då? Mm-hmm, jag är redo. Och så enkel led. Ah. Nu. Birdie. Par 3, 102 meter. Det är hål 16. Massa träd. Du över lite. Genom. Skit. Så ja. Nu leder vi på det här. Vadå? Och så tappar du. Du kör backdoor. Jag tror du kan. Har vi hål 17, par 4, 175 meter. Svåraste par 4, skulle jag säga. Bonus birdie. Ja. Ganska rakt hål. Eller lagt. Man måste lägga upp ganska... Där buktar vi till broten vid stenarna lite förbi. Sen ska du kasta till en ö. Så vi får se hur den spelar. Ja, du kastar förbi 80 meter. Ja. Om du har distans kanske.
Felix inte vill. Ja. Perfekt. Det tänkte inte jag på er. Det märks. Ja. Oh. Oh. Det är det jag är rädd för. Aj. Felix. Snyggt, Felix. 18 par 3 104 OB som man kan se över vatten. Från höjd. Oh, jag blev lite andfådd därför jag flåsade. Jag Andreas orkar inte gå. Felix är helt slut. Oh, det blev en lång runda idag. Men det är roligt. Man kan inte klaga. Det är så fint väder. Alltså... Park. Får du akta på dig? Elina i vägen! Alltså, det var ju i vägen där. Den kommer in. Nej, det är inte fast. Felix. Då har jag birdie. Här ligger jag fint. Jag tar upp den, jag orkar inte. Och så. Yay, tapp en birdie. Så hörni. Yes, då är en runda avklarad. Jajamän. Ja, vi har haft fantastiskt väder. Det här är absolut en av toppbanorna som jag spelar på. Den är klockren på alla sätt. De är liksom pins, eller vad heter det? Nej. OB-pinnarna. OB-pinnarna är liksom, då har de ett H för häffla. Så det är, bänkarna är, står det Häffla Bruks Disc Golf Park. Alltså det är riktigt satsigt och snyggt gjort. Ja, jättefina T-pads. Ja. Det var väldigt mycket, alltså de hade alla möjliga H som ni såg. Höger, vänster, rak. Ja. Det var väldigt kul. Mycket elevation och nerför och allt. Och väldigt svår bana, för ingen birdie var given. Nej, sen tycker jag den är inte alldeles för långa hål för FBO heller. Det är liksom en bra, det är en schysst bana. Mm. Och om ni ska spela 9 hålan före 18 hålan, ta med mycket fika och gott. Ni kommer han har varit helt slut. Ja, man är helt slut efter den här 18 hålan efter. Ja. Ja, men det tar en stund att spela. Mm-hmm. Mm. Är det något du vill tillägga, Felix? Supertrevligt! Ja, kul att få med dig. Ja, absolut. Jag visar vilka lines man inte vilka man inte ska ta och hur man inte puttar. Det har jag visat. Men, det är off-season. Ja, revansch någon gång. Ja. Det blir revansch på det här. Ja, men glöm inte att likea, subscriba och så ses vi i nästa video. Jajamän, ha det gott! Hejdå! Hejdå.